long. Zo, groene via. Kerst voor week, hè? Ja, Jobber. Zo, bro. Ja, is hobby, ik hè? Is groen. Lekker, hè? Ja, is groen. Glöm inte att du jobbar för mig, du. Ja, då var det dags att vakna. Sover du? Han sover inte. Han jobbar för mig. Och det gör du. Come up and see me to make me smile.